Så, det är liksom vanligt. Klockan ska bli 7:30. Det kom en buss nu som skulle köra runt området här. Så jag tog inte den. Vi hade blivit alldeles för tidigt. De öppnar ju 8 på kliniken. Och det fick jag ju känna på förra gången. Så jag får stå utanför och vänta idag också. Om inte de har öppnat. Precis. Första gången jag gjorde det här med fastande magen och blodprov, det var där faktiskt öppet. Det var jättemycket folk inne också. Så jag vet inte om det var någon... Nej, det var också en tisdag. Men jag tog det samband med picklinen. Jag vet inte. Ja. Jag har sjal med mig för det var bara 13 grader när jag gick. Så det var rätt krispigt. Så det var skönt, men jag hade inte, jag ville ha den här turkosa linneskjortan, men det hade varit för kallt. Alltså jag är kall här nu och då har jag inte knäppt den. Exakt. Tröja, jacka. Jag köpte ju en ryggsäck från Amazon. Jag vet inte om jag har visat den. Ja, det har jag nog gjort. Den, på ett sätt är den för liten. Jag får plats med det jag ska ha. Så är lugnt så. Men ryggsäcken blir tyngre. Jag vet inte varför. Den känns så mycket tyngre när det är mer kompakt. Tyngden är där. Oavsett vilken ryggsäck jag än har. Men det känns bättre när jag har lite större ryggsäck. Så jag gick över till den Nike'n. Därför har jag plats med det jag ska ha och sjalen om jag vill byta till den efter kliniken. Jag tror det blir för varmt att ha jackan på mig. För något vill jag svepa om mig. Jag tycker det är lite, jag känner mig lite så, jämt med den medicinen så känner jag att jag behöver bli omfamnad på något sätt. Jag vet inte, det är jättemärkligt. Inte en jobbig känsla, det är bara det att, jag vet inte. Och sen vill jag ju skydda picklinen, naturligtvis. Så. Jag ska försöka fixa med en sån gasbinda idag eller imorgon till torsdag. Säger onsdag. Men ja. Här står en buss inne där också redan. Ska den, är det den jag ska ta eller är det den som går halv? De går rätt ofta där helt plötsligt tyckte jag. Jag vet inte. Kolla upp det igår. Jag har ju bara liksom stigit upp, tagit mig en dusch, klätt mig. Bytat ryggsäck lite snabbt. Fick med allting. Jag tog med mig min bok. Min planeringsbok. Och ritbok. Det är ett och samma ju så. Jag är så nöjd över den situationen. Jag är så jäkla nöjd. Jag tänkte sätta mig och planera lite på Express House. När jag ska ändå äta. Det blir där när jag har fastat. Och som tur är så händer det inte så jätteofta. Det har jag 3 gånger på denna perioden. Och jag är så trött på det. Jag mår inte bra i den här situationen att inte få äta på morgonen. Faktiskt. Så ja. Jag skulle bara vilja kunna ha en sidoväska, handväska, whatever stuff det heter. Men jag trivs inte med det. Jag är ju ryggsäcksmänniska överlag. Så men vi ses hemma sen, eller lite på Express House kanske.
Tjena Nixon! Med mina hemkommen. Klockan har blivit alldeles strax 11. Och det hade jag tänkt mig också. Jag ska uppdatera min telefon. Jag vet inte om det går långsammare eller snabbare med mitt internet hemma. Med mitt wifi. Gud vad den tänker här. Går den automatiskt nu när jag tryckte där? Men varför tänker du så här? Leta efter uppdatering. Okej. Nu så. Man kan ju uppdatera på natten. Står här och uppdatera i natt. Men jag vågar inte. Om det nu skulle vara så att den stänger av. Men alltså så att man måste aktivera sitt simkort. Jag har ju kod sedan. Om jag inte gör det efter den har uppdaterat. Då kan ingen nå mig i och med att inte jag har. Men jag vet inte hur det nu är med wifi. Så. Där var ett bröd färdigt. Och denna håller på att uppdatera. Okej. Ja, det står någonting där. Ibland är det jättebra att ha dyslexi. Men då blir det liksom bara, ja, det blir säkert jättebra. Jag har jordgubbsmarmelad, jag har smör och jag har en mannafoti. Så, och nu ska jag hämta mitt bröd. Den blev bra på den sidan, men den blev vidbränd på den. Nu tar vi det på denna sidan här då. Så, jag hämtar alltid brödet med en sån. Jag bränner mig alltid varenda gång och nu är jag ändå känsligare som en medicinskt. Jag började dricka ur denna med bubbelvatten utan podd. Eller, podden måste vara där annars blir det liksom bubblor på bubblor. Men jag är inte aktiv. Så, jag dricker ännu mer vatten när jag gör så. Så jag är jättenöjd. Än att jag dricker från mina flaskor. Och de blir lite sån liten slorkis varenda jäkla gång. Alltså det är som slöseri. Jag vet inte hur mycket vatten jag kommer att stänga på grund av det. Vill jag ens veta. Och det är liksom. Jag kan inte dricka det heller. För det är ju avdunket. Det gick bra med picklinen. På varcentralen. Så det är så jäkla skönt. Så både läkaren och sjukhuset har fått sina rör. Så det är perfekt, perfekt. Så nu får vi se om det är så att picklinen försvinner på torsdag. Skål måste jag äta. Och det var länge sedan. Det var jättelänge sedan. Jag tog min medicin i morse. Jag tog min astmamedicin på vägen. Vid bussen. Och det ska jag checka av här också. Med astmamedicinen. Och på telefonen med min medicin. Så jag ser ju på burken. Den här lilla. Kan bli en medicin till. I och med det var han. Han ville ju ha. Mer. Var någonting med fetter i blodet som inte var bra. Nu var någonting som skulle. En tablett som skulle stabiliseras. Så nu har jag 3 mediciner. Den ena är för högt blodtryck. Den andra vet jag inte riktigt vad det är i färg. Och den är för fetterna. Så ja, det får höjas med pengen på, vad är det den heter? Apoteksviben på mina pengar där. På 500 kronor går inte runt.
Jag har inte ont alls. Jag äter nu väldigt konstigt. Jag vet inte om ni ser det. Jag märker det själv i alla fall. Men det var väldigt hårt. Så det är svårt för mig att äta när det gäller tungan fortfarande. Det är lite konstig känsla. Ni som har Apples telefoner. Nu är den uppdaterad. Nu står jag här 3 minuter som jag återstår. Alltså det är så mycket kvar fortfarande. Den ska uppdateras. Så det kan inte vara 3 minuter kvar. Jag förstår inte det. Helt plötsligt så står det 25 minuter. Från 3 till 25 minuter. Alltså liksom. Nu står det 2 minuter. Så den går ju neråt istället för uppåt. Det är ju så bra. Men är det på grund av att jag har wifi? Den packade ut igår faktiskt. Jag satt här och skulle göra mig i ordning. Packa min ryggsäck och whatever stuff. Alltså jag hade ju den igång rätt länge. Med Google-grejen. Med bilder. Den bara snurrar ju. Och så ser man gardorna ute och... vad var det med? Dagens datum. Nej, tiden. Det är det, ja. Ja, nu kom 26 minuter. 18, 12, 8, 5, 3. Alltså. 1 sekund. 1 sekund återstår. Det är ganska intressant det där. Men sen helt plötsligt så stod där någonting. Ingen connection till nätverk. Det var någonting sånt. Jag liksom, mamma, va? Det är frisurf. Den knaprar jättemycket surf. Det är därför jag har frisurf på den. Alltså, jag sa det till min gudman när jag frågade om jag kunde få wifi hemma. För att jag ville ha den på tvn. Och jag njuter för fulla muggar. Alltså det är så jäkla skönt. Alltså att jag inte har haft det tidigare. Men jag har fått ett bra och billigt abonnemang. Inte ens 500 kronor i månaden. Sen är kanske inte det bästa av det bästa. I och med att den liksom fuckade upp lite. Det är inte så. Så det är liksom. Ja. Åh, jag är så trött nu. Jag på Citygross. Nej. På Espresso House. Jag tog ju en iste. Jag kan lägga in bild här. Iste. Och jag har aldrig druckit alltså jag har druckit iste. Det måste jag googla på. För det finns nu 9 sorter på iste. Jag vet bara den i tetrapack iste. Den är jättegod. Jag dricker den jättegärna. Men som sagt, det är ju väldigt sött. Och jag måste ha socker i te. Eller honung. Så det är bra för mig att dricka kaffe. För då behöver jag inte något socker i. Men jag kan inte dricka kaffe längre. Och absolut inte svart. Alltså jag har aldrig kunnat dricka svart kaffe. Aldrig. Och kommer nog aldrig kunna göra det heller. Jag satsar mig på 17. Jag får se om jag kan ta en macka till sen. Men jag undrar, jag sitter där och äter min bulle. Så känner jag att det bubblar. Alltså inte bubblar till. Det gör ont i magen. Jag får stanna upp och vänta in smärtan lite. Och sen så slutar det. Och sen känner jag att det trycker upp här. Med nummer 2. Och ändå har jag gjort nummer 2. Tidigt på morgonen. Här. Jag steg upp 20:06. Men vaknar lite innan. Måste gå upp toaletten. Så sätter jag mig på sängkanten. En liten stund. Och sen behövde jag gå upp toaletten igen. Så att kroppen måste vakna till. Lite emellan. Och det är ingenting som stör mig. Ingenting alls. Alltså i vanliga fall så hade jag ju. Stigit upp och. Ätit. I värsta fall. Det kanske var lite tidigt att stiga upp och äta. Jag vet inte den situationen då. Nu skulle jag behöva ha sån. Var är alla de någonstans?
Jag måste gå ut och hämta en sked till. Annars hade jag tagit en blöt lapp. Vad heter det? Som man, den, jag vet inte vad det heter. Alltså jag tappar ord. Något fruktansvärt emellanåt. Och nu är jag ändå rätt trött också. Jag kommer tillbaka i alla fall. Jag skulle behöva snita mig, men jag får göra så här. Nu ska jag ändå klippa. Jag måste sätta på fläkten. Nice. Jag tror att jag har rakat höja den. Den kan ju behövas. Där vill jag ha den. Behövdes igår kväll. När jag sitter där och äter på Express House. Jag känner att magen gör ont. Väntar in. Och börjar känna att jag måste gå på toaletten egentligen. Men de har ju ingen toalett. På. I. Get out. På Express House. På gallerian. Utöver på gallerian. En våning upp. Och som tur är så är det ju rulltrappor upp. Ska jag säga. För annars hade det aldrig gått. Och från rulltrapporna till toaletterna. Det är rätt nära. Men jag måste ju lämna. Expresshaus. Och det gör man ju inte. Bara sådär. Bara får gå på toaletten. Och trycka ut. Och fortsätta äta. För jag vet inte vem som tar mina grejer. Jag kan inte säga dem till. I kassan att jag lämnar. För jag måste gå på toaletten. Jag har mina grejer kvar här. Ja men då skiter väl i det. Alltså, det är inte deras ansvar. Inte alls. Nej, så jag fick hålla emot. Det gick bra. Just där och då. Jag har ätit upp. Och så tänkte jag. Jag kan inte lämna nu. Jag kan ta min islatte med mig. Och gå och sippa på den. När jag är på väg. Hem sen. Det är alltså så. Jag får ju ta med den in på toaletten. Vad har jag för val i värsta fall i så fall. Men i alla fall. Jag sitter kvar. Jag sippar lite på den här isteet. Alltså den är så söt. Så jag kan bara ta två klunkar på en gång. Men den är väldigt god. När jag får in den i munnen. Den var jättegod. Jag har ingen aning vilken jag tog. Jag kan inte deras meny jämt till den situationen. Men jag kunde inte klunka den. Jag ibland kan jag vara törstig på kaffe och islatte. Och då kan jag liksom dricka. Nästan så att jag bara dricker upp den. Bara så. Wow. Men han gick inte här. Det var för sött. Så den var god. Men den var lite för söt. Jag vet inte om den var för söt. För att jag inte har ätit någonting. Eller om det var bara satt. Alltså. Fattar ni? Det ska bli intressant att se till vintern. Om de har is te också. För jag vet inte om jag vill köpa vanligt te. Svart te skulle jag vilja prova. För det tror jag att jag drack på begravningen. Vi måste ha gått bort. Jag vet inte om jag har berättat det. Jo då, jag berättade att du skulle på begravning. Så det var, blev brunch. Hon ville ha det. Min moster, det var hennes största önskan. Och sen skulle vi... det var ju så här att... där är kusiner till dem på andra sidan. På henne, min mosters sida så att säga. Som inte är kusiner till mig. Men vi skulle mingla. Men ingen minglade. Och när hon säger att vi skulle mingla. Alltså jag får sån panik. Alltså vi vet vilka vi är. Men vi känner inte varandra. Vad ska vi prata om? Men jag försökte i alla fall. Eh.
men annars, ja men begravningen var bra. Den var fin. Det är begravning. Alltså vad ska jag säga där liksom? Det var ännu jobbigare när min morbror gick bort för 3 år sedan. Den var tuff. Och jag börjar nästan gråta när jag tänker på det. Det är en fruktansvärt stor saknad jämte till honom faktiskt. På ett helt annat, plan. Alltså det går ju, man ska inte jämföra, men tyvärr gör man det. Faktiskt, alltså nej. Men pratar vi inte mer om det. Jag tappar greppet helt och hållet. Hanna, jag måste se någonting jag kan snyta mig. Där är toapapper, jag kommer igen. Oj, tjusen hälsa. Men i alla fall, jag vet inte vad jag, varför jag trillade in på det utöver ju. Nej, jag kommer inte, alltså jag tappar fokus så lätt också. Brukar göra det i vanliga fall, men nu är det ännu värre. Men inför torsdag i alla fall, det ska bli intressant att se om picklinen ryker. Faktiskt. Men jag tänkte så här. Det var blev videon idag. Installera. Nu får vi se vad som händer om den startar om hela telefonen eller inte. Det är jättebra att man måste trycka på, alltså det är ju så att uppdatera natten under tiden innan. Ja, men jag måste ju trycka installera. Ja, nu slocknar den. Nu slocknar den helt och hållet här. Och när den vaknar nu igen så måste jag ju trycka in min kod till simkort. Alltså annars ska det ju inte. Ska vi se. Ja, nu kommer den vita linjen där upp. Nu börjar den tugga där. Jag ska göra samma sak med den. Nu lägger man ner faktiskt. Och tar min vila. Och jag måste blunda. Fasiken. Men jag ska knäcka telefonen. Vi ses på torsdag igen. Och på fredag jämte till sprutsituationen. Jag ska faktiskt vara hemma. Jag får inte med mig ner till Malmö den här gången. För jag mår alldeles för dåligt i situationen. Så det blir inte bra. Jag ska ringa till mamma imorgon. Eller vi ska ringa till den som vaknar först. Prata om när hon ska komma på fredag överlag. Och sen, jag har inga byxor till på fredag. Jag har till på torsdag men inga till på fredag. Hinner de att torka till fredag? Alltså mina, jag vet inte vad jag har gjort om mina leggings. De försvinner. Alltså varför mamma tar med sig på leggings till mig? Ja, det får hon faktiskt ta och göra. Då kan jag inte klä mig. Om inte de är torra. Hon kan ta med sig om ifall att. Det kan hon faktiskt få göra. Kan, hon ska ju ändå tvätta på torsdag också i och för sig. Ja. Yeah. Alltså när jag fick sån panikpåslag. För jag hittade inga byxor. Jag tänkte inte. Jag var helt hundra på att jag har tvättat. Och det ska vara leggings. Men nej. Och jag tänkte tvätta på torsdag morgon.
På torsdag morgon tänkte jag tvätta. Då hinner de ju inte bli torra till på fredag. Finns ju inte en möjlighet. Om inte jag hänger ut dem på balkongen under dagen. Är det kanske. Bara för det så är det pissväder. Och kallt. Kallare. Min mamma har ju. Annars får jag köra ett par imorgon i så fall. Efter vi har pratat. Det är inte mycket mer med det. Tyvärr. Skulle ju inte göra någonting imorgon utöver att prata med mamma bara. Nu eskalerar jag som vanligt. Vi ses på torsdag och fredag. Kläder löser sig alltid. Ha en bra dag. Utöver.